Jag vet inte. Vi tar med sig en liten påse brunkål i förarsätet. Och välkomna till GTA! Välkommen gott folk till en helt ny video på någons kanal. Ja, det vet man inte. Hemligt, håller jag på att säga. Men det är det ju inte, det märks ju. Ni ser ju det, skulle man kunna säga. Det är ju inte dugg hemligt. Oj, men vad fan? Vilken... Fan! Värstopp! Ja, figgen är med, som ni kanske ser. Nej. Jag har rätt upp, det är ingen fara. Det var inte meningen. Nu svängde jag åt hela hållet. Det var så avigt när bilden var halvt upp och ner. Oh, men då får du göra så att det blir påhitt igen. Påhittigt. Rolig jag är. Nej. Inte. Ta vilken sväng ni vill. Ja, tänkte det. Du måste ju kolla den ut för annars kan jag inte krocka. Säg med inte vad jag ska göra. Nej, berätta inte för mig vad jag ska göra i mitt avsnitt. Nej, eller du ska inte köra ut. Nej, det ska du inte. Omvänd psykologi, yeah. Han körde ut. Nej, ja. Vad hände där? Jag skulle han försöker styla. Styla, men helt plötsligt så var det en kant i... Oh, min skärm! Tvärstopp där. Ja, men det var en kant i den. Jag vet inte varför. Ja, det såg jag. Det gjorde du. Ja, vad... Jag vill besöka Weebies nya kanal, Styla med Laila. Styla med Laila. Du, det hade varit något. Jag och Laila Bagge och Styla. Nailed it, nailed it, nailed it! Ja, min mormor heter Laila. Styla med Bagge. Nej, det kunde jag. Hallå så. Det var värt ett försök i alla fall. Jaha, vad gjorde du för någonting? Skulle hoppa förbi loopen. Det hade varit snyggt om det hade gått. Det, alltså, går gör det ju, men... Jag, ja, man måste jag naila det med. Ja, inte lite för fort. Så han var duktig på nailas. Oj, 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 oj. Tja, la, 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 la. Arga snickaren. Välkommen till Whippets kanal. Polski, flytta, flytta. Jag står för allt jag säger. Det gör du, ja, men vi vill inte ha med skiten på våra kanaler bara. Du, det där som du snackade om den andra serien, Softis. Ska vi... Ska vi diskutera? Ja. Vi diskuterar lite mer eller rättare sagt ingenting om det. På tal om serier. Vad hette den där? Shadow and Bone. Jävla bra. Den är jag sett klart nu. Nej, har du gjort det? Ja. Alltså, du kunde inte hålla det? Nej. Nej, okej. Okay. Nej, ja. Den kom upp som rekommenderat. Ja. Okay. Men ja, men den tog ju slut på 2 dagar också. Ja, så det, var det gör den. 8 avsnitt, men fan, de är bra alltså. Det var länge sedan jag såg en serie som jag faktiskt genuint tyckte om på Netflix. Liksom som jag sen, kände att jag ville se... Så blir den nedlagd säkerligen bara nej! För att man inte ska få se mer. Nej! Ja. Säg blir inte det så... alltid med serier vi hörde på Whippet när han spelar GTA att han gillar den. Så nu lägger vi ner den. Så är det alltid. Ja, ja, precis. Fan, jag försöker göra en softis. Hoppa in i loopen. Ja, det gick inte. Åh, här kommer figgen! Men jag gjorde ju aldrig då. Nähä. Eller ja, jag gjorde det men jag klarade det inte. Yeah. Oh, fan, jag försökte igen. Nu ska vi se ifall jag klarar det här snygga. Vänta in dig, Whippet. Jag försökte 2 gånger i den här och det gick inte. Nej! Nej, exakt. Jag kom 2 upp på vägen, men jag missade det. Ja, jo, det gjorde jag. Du missade checkpointen, eller? Japp. Goddammit. I did. Goddammit. Och sen hoppar vi och tar loopen på det här. Hoppar förbi den. Och... Wee! Weehoo! Nej, jag fick varken checkpoint eller vägen. Fan vad man var tvungen att vara nära checkpointen jag på den här banan. Jag vet! För att jag var skitnära checkpointen där. Ja, här var det touchy-touchy, men jag fick den inte ändå. Nej. Och inte touchy-touchy. För det... Det såg jag dig fick en. Skulle du också hoppa över? Jag försökte. 2 gånger till och med. Om inte ens jag klarade det. Det var inget... Oj! Det är som that one, ha? Vi kan inte prata spanska. Inte ens jag vet vad det betyder. Nej. Precis. Fan, man skulle lära sig spanska. Ja, det gjorde så. Men alltså, vad fan? Alltså, man måste verkligen slicka den där cirkeln för att det ska gå. Det går inte, checkpointen annars. Nej. Sluta nu, Softie. Softie, sluta. Ja. Du, jag kan inte låta bli något som jag kul! Låt mig kul i mitt eget huvud, okej? Okay? Alltså, man måste vara så jävla nära den checkpointen för att det ska gå. Ja.
Vem var det krocka? Nej! Jaha. Det var ingen kul. Varför har jag gul underrede på min svarta röda bil? Jag vet inte. Vad varmt det blev här. Ja, du sitter ju nere i källaren. Jag försöker ha kul inombords, men det kommer ut. Ja. Ja. Det gjorde du. Bara håll käften så går det bra, ska jag lova dig. Ja, okej. Okej. Det går nog mycket lättare. Sommaren i 1990 kommer Ron to the last drop. Det kommer jag nog faktiskt inte ihåg. Det var jättedumt. Ja, vad gjorde du så för fick jag? Ja, jag vet inte. Varför åkte du ut i den där kurvan, korven? För att jag vill att du ska få en liten chans. En liten chans. Ja, den var nära vippigt, va? Jag, nu kollar jag på dig istället jag för att... Jag satte den, men jag körde framåt istället för bakåt, så jag åkte ut i vatten. Hoppa över här, så ska jag titta när ni hoppar över. Jag vill se. Tumnugge! Jag klarade figgen. Ja. Ja, och sen ta kurvan här så kan jag se att när ni gör det snyggt. Där. Fast jag menar, om inte en softis klarar det så... ja, precis. Vänta, vilken ska ta? Den här? Här. Mm. Man var tvungen att sneka den här. Så kommer figgen och bara brassa förbi. Ja, men figgen, det är en fig jävel. Jag ska ta hoppet här, tänkte jag. Det är hoppet här. Jag lever på hoppet. Det har jag gjort 2 gånger nu, så nu får det räcka för min del. Oj! Jag tog den! Du fick checkpointen. Ja, det fick jag. Ja, vore väl fan annars. Det är plumset, alltså jävla. Det var pricken över it där. Ja. Ja. Ah, jag jävlar! Ja, jag jävlar! Jag fastnade på väggen. Det var ju dumt. Står du där, figgen? Nej. Inte. Jag åkte på vänsterväggen här och sen vägrade bilen att åka ner, så jag flög rätt ut. Jag med! Gjorde du? Ja! Fast jag åkte hela vägen. Jag gjorde en flip, what the fudge! What the fudge? Fudge. What the fudge? Nu fan vad fick en tryharda nu! Oh, det var nära! Fan! Helt glömt bort att både du, jag och Softie såg du 10 gånger innan. Och så var vi tillbaks. Figgen. Moget, hörru. Jag får klippa så mycket i den här videon. Ja, det får du göra. Det är helt hemskt. Tänk om man hade haft någon som klippte åt den. Vad skönt att ha varit. Det hade varit ofantligt gött. Ja, det hade det. Nej! Jo, det hade det. Nej! Ja, det hade det. Nej! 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 På riktigt nej! På riktigt nej? Låtsas nejade du bara innan. Fick du lite panik där, hörde jag. Nej. Ja, men nej. Uppförs backen så där är inte så jättetrevligt. Åh, framåt vart med whippet nu då? Ja, framåt vart med whippet! Yeah! Oh yeah! Och jävlar vilken snurr jag fick på den sista snurren där! Ja, så riktigt det. Snurrigt. Nej, skruvat. Men gjorde inte du... gjorde inte du någon framåtval? Nej. Softies. Nej. Oh yeah. Nej. Nej. Okej. Nej, jag gör inte sånt. Softies är mer framåtval. Åh. Oh. Nej, jag bara hoppar. Tänker att det räcker. Ja. Okej. För min del. Ja, ja, det går bra. Jag hörde på att missa röret. Ja. Kan det bli rörigt? Ja. Skruvat! Är du från Närke? Det sitter och skit. Oj. My god. Det är så vi låter. Apropå Närke, du har inte fått några konstiga förfrågningar på sista tiden. Nej, vadå då? Nej, då var det inget. Okej. Okay. Vad konstiga förfrågningar om vad, undrar man ju då. Nej, ja. Jag vet inte vad som är normalt för dig och normalt vi för kan mig. Ta det... Inte samma saker, skulle jag tro. Förmodligen inte. Nej. Vi tar det lite off-cam sen, tänker jag. Det låter okay. Så. Skulle kunna ta det on-cam också, så får jag... Flippa det. Men nej. Jag kommer glömma bort det sen, så kommer du undra hela tiden vad jag menade. Ja. Jag kommer påminna dig. Ja. Det kommer du inte komma ihåg. Nej. Men kan vi sluta prata om det nu så jag kan glömma bort det? Ja. Framåt om det är vippigt! Halva är kört. Ja. Vi har kört hälften. Det är kört nu. Ja, nu är det kört. Oj. Det här kommer inte jag träffa. Oj, där såg jag någon. Såg du att jag välte in i röret där? Jag träffade. Nej, jag såg att du inte var som du borde ha varit. Ja. Det såg jag för länge sedan. Ja, wow! Var det när vi pratade om brunkål eller figgen? Första avsnittet där.
Nej, nu snurrar jag i röret. Det gick åt helvete. Det var inte ett fel för att tala om brunkål. Ja. Man måste gå tillbaka och kolla, eller? Det är så gott. Alltså, vi snackar ju om 90GQ. Matkällaren på 90GQ. Aha. Eller ölkällaren, oj, kanske. Var det. Nej, det var nog matkällaren, tror jag. Ja, jag tror det. Framåt det här var typ 2015. Oh yeah. Fanns det brunkål då? Ja, den var uppfunnen. Ja. Mm. Det var det. Det var figgen som kom på den maträtten. Ja, och då sa Whippet, åh vad gott. Ja, oh. Jättekonstigt. Ja. Yes. Mich like en brunkålen, sa jag då. Brunkålen? Men, yes. Vad skitig bil du har. Men vad, hallå eller? Det är för att jag har käkat brunkål. Ja. Åh, oh, jävlar. Fick jag någon? Jag vet inte. Whippet tar med sig en liten påse brunkål i förarsätet. Jag trodde du skulle åka ut där faktiskt. Jag trodde jag med faktiskt. Ja. Kan inte krocka lite nu? Ja, jag försöker ju det, men... Men det var ingen som tyckte det var kul. Ställ upp nu. Va? Jag? Ja, det är ställ din tur. Ställ upp du. Ja, jag ställer upp när som helst. Det är ju en massa framåtvolt för att Softy ska ställa upp här, men han bara nekar mig. Ja, det gjorde jag. Tre gånger har han ramlat i röret. Ja, lite... Nej, det var bara två. Två faktiskt. Okay. Men, gott om folk. 180 no scope. Snyggt, snyggt. Nej, nästan. Riktigt nice. Gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in nästa video här på kanalen för att se mer GTA. Det kommer inte nästa video kanske, men en annan video. Nej. Nu slapp han att bli DNF också, det är alltid något. Ja, alltid. Grattis, något. Grattis, tack. Vi ses, hej då! Hej, hej då!